står här med svenska damlaget och de är världsmästare. Sandra, vad var det roligaste idag? Att vi vann såklart. Vad har varit jobbigast? Har vi någon? Det har inte varit inget. Det har inte varit jobbigt på något sätt. Jag bara varit glada och grymt taggade. Maria? Nej, jag var med. När du skulle spela bana 18, vad tänkte du då? Jag ville bara få i bollen. Men det gick inte det. Du brände två? Eller? Ja. Ja. Och när tredje gick i kände du? Det var lugnt. Det kan gå bra med. Och Jessica då? Vad är ditt bästa minne av den här dagen? Att vi vann. Guld, kan jag få se en bild när ni biter lite era medaljer, tjejer? Ah. Vilka har vunnit guld då? Sverige! Tack ska ni ha.